Okay. God morgon på er allihopa. Hur är läget? Välkomna tillbaka till kanalen. Vi står här vid min hemmasjö och den ökända, höll jag på att säga, den småkända lilla blåa ekan. Och varför jag säger vi är för att jag har besök. Celebert besök, höll jag på att säga, av grabbarna från Skitfiske. Tja, tjabba. Vi har Erik och Gavin. Och de har ni säkert sett förut. De har ju en egen kanal som heter Skitfiske. Så kolla in den, men inte förrän ni har sett klart den här videon. Vi ska köra här idag i min hemmasjö, som sagt. Vi ska fiska abborre och det är tidigt morgon nu. Vad är klockan? Hon är 4 ungefär. Strax efter fyra. Ja, 10 över ganska exakt. Ja, och förutsättningarna är... Ja, det regnar faktiskt lite nu. Och det ska vara lite ostadigt väder idag. Sol, moln, lite regn här och där. Men ja... Det verkar vara, bli alla årstider eller så sätt, nästan. Så är det med det. Inte mycket att snacka om egentligen. Jo, just det. Det ska jag säga också. Vi har ju äntligen kommit upp i 3000 följare. Och jag är så glad för det. Tack så hemskt, hemskt mycket. Alla ni som följer och tittar och allt sånt där. Och jag lovade ju en utlottning av lite beten och sånt när vi nådde 3000. Så häng kvar i slutet av videon så kör vi reglerna för det, eller vad vi ska säga, vad ni behöver göra för att vara med i utlottningen helt enkelt. Ni kanske också vill vara med. Ja, ganska saker. Ja, precis. Men nu sticker vi, jag ser en massa betesfisk överallt här, så nu sticker vi ut och kör. Vi blir nog mycket hårbeten, jag ska inte säga för mycket, vi ser vad som funkar helt enkelt. Vi sticker ut och kör nu och drar lite stora abborrar, hoppas vi. Kör vi. Så då var vi ute på böljan. Jag kommer börja med en provoke, föga förvånande. Gavin, du kör... Jag kör Rapala Shadrap. Shadrap? Shadowrap heter den. Ja, och den också funkar bra den här sjön. Och Erik, kör... Jag kör en liten egen jerkbait. En egen jerkbait. Ja. Vad heter den? Den har inget officiellt namn, men den kommer heta Space Attack. Space Attack! Ja. Oj, högst idag redan. Ja, men grymt. Och vi står på 2-2,5 meter djup. Och mycket gräs kastar mot den här grynnan. Ni som har sett mig tidigare vet vart vi är. Så ja, det är väl bara att ta dem nu då. Lura ut. Fan, man blir blockad när man står i mitten. Vad är det på provoke väg? Vad sa du? Vad är det på provoke väg? Den väger 14 gram tror jag. Ja. Och är hur lång? Vad fan, den heter ju 106. Så 10,6 antar jag. Du blev automatiskt ankargubbe här. Lättaste ankar också. 7 kilo. Komma. Sitter han? Ja, det gött. Ja, precis. På grunden. Ja, precis. Jag tänkte säga uppe på. Kanske ska köra popper där då. Jag kastar precis där också. Jag tror att det satt vid botten. Jag tänkte fan, jag kanske kom lite för grunt. Är han bra eller? Ja, den är inte dålig. Men det är inte så här... Det är ingen mönster heller. Är det en gädda eller? Nej, den är fin. Jättefin. Fan vad grunt. Jag får inte pressa fram för mycket heller. Nej. Här har vi en. Jag ser inte. Där. Han var jättefin. Jävla gött. Det där är ju kilofisk. Ja, jag tror det. På gränsen i alla fall. Ja, men typ så här 900. Mellan 900. Ja. Ett kilo. Grymt. Han tog den. Uppe på alltså. Ja, jag såg det. Jag var precis när det landade. Ja, då jag tog ett knyck direkt. Då säger jag, nej fan, nu är det botten. Så, nej, det var fan fel. Åh, kolla, han är lång också. Ja. Det var fint, det var. Ja, fantastiskt. Får du fokus? Ja, den blir jättefin. Ja. Kolla längden på den, bara för... Runt 40 i alla fall. 40... 41. 41. 41 och en halv typ.
Ja, inte riktigt. Ja. Oj, vänta. Jag ska se. 900. Och sen tillbaka. Vilken bra... Kul start! Ja, verkligen. Oj, oj, oj. Ja, det var inget problem där. Dalslands borre, första eller? Verkligen. Kul, grattis. Tack. Ja, den var fin. Jag tog väldigt långt upp på grynna som sagt. Jag var ganska säker på att jag drog i typ någon form av vegetation. Ja. Liksom. Men det... Nej! Fan, jag hade ju hugg. Vad såg de? 1,32 då? Än så länge. Måste ha varit en liten jävla. Ja. Där är han! Nej, vad sjukt! Vad sjukt! Jag såg till och med hur han tog. Ja, jag vet. Hela vägen in alltså. Det var ju rolig. Jag tänkte att vi skulle kolla på hur betet funkar i vattnet. Och se hur det försvinner. Ja, ja. Men kolla, ni ser, den är ganska liten, men... Ja. Ah, satt jag kroken fick nu. Höga och fina. Ja. Hejdå! Det var sjukt. Vi bytte plats här nu, så vi ställde oss på andra sidan grynnan. Och det... Smacka på direkt. Resultat, en gång. Ja. Slänger du i anker där sen, kanske. Där sitter han. Han sitter. Det här är stort. Ja, som ni ser alltså. Vad är vad? Jag vet inte vad som är jerkbait och fisk där. Nej, jag skojar. Bäst här kommer snart. Ja. Ja, det är inte fisklösa. Nej. Bara du, Erik. Nej, det är den som du fick. Jag har glömt det här redan. Det är taskigt. Jag var så liten så jag har förträngt mig redan. Nej, jag är nöjd. Vi åker hem. Vi har gjort vårt nu. Ja, det är därför man går upp 3 på morgonen. Det är de där. Och har chansen på de där. Bara har en nice naturlig drift just nu. Ja. Där satt han. Ja! Nice, nice. Nej, ingen större, men... Det är kul. Det har vi inte. Tycker det är rätt kaxigt att gå på, för de känns ju rätt stora chatterbait ändå. Ja. Alltså i profilen. Kanske det är stor. Ja, ja, strax under ytan liksom. Det var en bra profil på den, hela världen. Och den här är bra, den här är bra. Och den här är riktigt bra. Och den här är skithavbra. Vad säger jag, skitbra. Och kolla, den är skitstor, skitstor. Är du med? Nej, vad fan. Jag måste förlänga den. Åh! Oh. Oh, jävlar vad hög! Ta den! Oh, vilken jävla fisk! Vilken fisk! Vilken fisk! Vilken fisk! Den här är ju... Chatterbait funkar hur bra som helst i den här skön. Det har jag sagt hela tiden. Vilken firre! Oh, den här 13-1400. Och kolla vad... Nej, det är mer. Det är mer. Det här är 1500. Ah, jävlar, jag kan inte hålla den. Han är för tung. Han är för tung. Men skojar du? Vilken firre. Holy shit. Holy shit. Jag ska stå så här hela dagen. Ja, jävlar. Åh, vilken fisk. Den där är... Vilken jäkel, säger jag bara. Där har vi 48. 48. Där har vi. Ja, 48. Men vilken fisk. Ja, det här är typ kolla vad hög. Det är ju helt galet. Ja, grattis. Vilken jävla fisk. Vilken jävla abborre. Ser ni här? 1,59, 48 cm. Vilken kondis på den här jäkla borren. Han är så hög så att... Det är galet alltså. Ja, det är helt sjukt. Mina... Jag vet inte vad jag ska säga. Mina känslor är... Alltså jag känner verkligen att jag skakar. 1590 gram och 48 centimeter. Vilken kondis på den här fisken.
Helt galet, hög på ett chatterbait. Ah, shit vad kul, nu ska jag sluta tjata, vi måste fortsätta fiska här. Men kolla! Ja, den är så bred. Ja, oh, den är, det är galet. Oh, hej då. Och tack, jag är så lycklig nu. Jag åker hem och lägger mig igen så kan ni fiska här. Ja, fy fan. Oh! Ja, nej, vi kör vidare. Shit, vad grymt. Tog på en Cajun chatterbait med en Booster Wave som trader. Ja, det här var ju över förväntan måste jag säga. Vilken timing. Först trodde jag det var en gädda för han drog iväg så jävligt. Sitter han? Ja. Vibration? Ja. Tror det också. Jag väntar på att se på den igen. Det går bra. Det var hårda hugg på den här. Ja. Vågar vi innan. Kommer jag. Ja då. Men ni kör, ni har ju tagit fram egna beten, jiggar och nu har ni någon prototyp på jerkbait. Ja. Hur började det? Intresset då, eller vad man ska säga. Själva processen. Intresset har ju alltid funnits egentligen. Ja. Det har gällat lite efterfrågan så var det väl där som var lite startskott också. Okej. Okay. Det börjar väl alltid med att man har alltid haft ett liksom, man har alltid haft egna idéer om liksom, så hur man tycker att det borde se ut eller bete sig och vad man själv gillar att fiska med framförallt. Och sen så när vi kom igång lite och blev lite större på YouTube då så tänkte jag att skulle man skulle man vilja satsa lite mer på YouTube. Och man skulle ha en merch shop till exempel. Ja. Då tänkte vi att det är roligare för fiskare att köpa beten än en t-shirt eller en mugg liksom. Ja, ja, exakt. Så vi drog igång ett hårdarbete och letade upp beten som vi gillade och som vi modifierade så att de blev liksom precis som vi ville ha dem. Så nu har vi en jig. Ja. Crapshad. Crapshaden. Och så har vi ett jerkbait på G. Ja. Den jiggen gillar jag för den ser precis ut som jag vill ha den. Väldigt enkel men precis. Het. Ja. Skulle jag säga. Nej men det är väl det som vi går efter också. Det ska se ut som ett fiskedrag. Ja. Det ska inte vara för komplicerat och mojängligt. Nej. Den rör sig så himla fint i vattnet, den blir jätteenkel att rigga. Ja. Och det går ju också ihop lite med det här. Vi vill ju gärna att, ja men som sagt, det ska vara lätt att fiska med grejerna. Ja, kan väl avsluta med att säga att vi har ju en hemsida som kickar igång när som helst. När det här klippet släpps så kanske den till och med redan är igång. Okej. Okay. Redeyebaits.se. Redeyebaits.se. Ja. Ja. Så där kommer vi släppa med alla nyheter som kommer och man kan väl även köpa, där har vi ju Crapshad och sådär redan. Ja. Ja, grejen är att först i år, jag var ju här några gånger, jag tog ju en 1280 här inne, jättegrunt. Ja, alltså 20 meter ditåt bara. På jerkbait i våras. Och jag har ju alltid fiskat djupt här, alltså längre bort och på våren. Och haft skitdålig fiske. Det är inte så konstigt om de inte är det. Har du fisk? Ja!
Fisk som fisk. Ja. Jag var stark. Pytteliga, jag var skitstark. Jag ville ha en tog svingrunt uppe på... På grinnan? Ja, precis. Ja, han fann gräs. Och hopp. Liten slim shaddy. Fisk. Ja. Men det, man är nästan sugen på att bita igen. Det ser ut som godis. Jag satt då. Nice. Ja, det blir ju vibrationsbete. Det där är en liten tusen bors här. Vad är det? Ja, exakt. Det räcker för att göra mig glad. Ja. Oh, där satt då. En liten tusen... Nej, han släppte eller? Okej, men då funkar allt utom. Nu vet vi det. Allt utav, det är Erik fiskar med. Ja. Du vet ju. Ja. Här du. Hittar vi lite fisk. Jag har bytt ställe nu. Vi är i andra änden av sjön. Och hittar lite fisk längs en vass här. Här är påslaget. Ja. Oh, där. Oj. Den ser bättre ut. Ja, men jag tror det är en gädda. Eller? Det ser ju lite jävligt ut här. Ja. Med brygga och vass. Eller det kan vara... Alltså 500 grammars borre. Oh, den var ju fin! Jävlar! Var det hoven? Hoven! Jävlar vilken grann var det. Ja, men det är nog 700 gram kanske, i alla fall. Jag tror det var en jätte. Tror du mer? Nej, jag vet inte. Åh, jävlar. Jag tror också runt 700 gram. Ja. Ja, vi går tillbaka. Det var vet historien om du missade när du inte hade någon broms. Ja, precis. Återigen chatterbait. En annan färg nu, och en annan trailer, drunk bait. Där satt han. Är det monster? Ja. Ja, ja. Jag vet inte, ni bara. Så kommer den. Oj, oj, oj. Det är inte fiskan. Nej, den är fin. Den är så jävla vacker. Ja. Ja, kolla. De är skit, höga, vet du. Röda finnar. Och hela han var ju röd. Alltså, även jag tycker ryggen var ja. Väldigt brun. Nej men. Jävlar vad så. Kul. Ja, jättekul. Det var liksom en ganska liten, men den var ändå tjock, liksom. Rejäl liksom. Frontar man den här, då är det. Då är det 2 kilo. Kommer den lite... Åh, oh, kolla! Ja, den där var ju koppar. Ja. Skitsnygg. Det är södra änden på sjön alltså. Ja, precis. Aj, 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 aj. Lugna ni. Kolla! Jävlar, snygg. Alltså guldfärgad. Hopp! Ligga lite med en crap shad kanske. Vore väl passande. Kör vi en crap shad. Det är det på. Alltså? Ja. Vad hette det? Red Moon. Red Moon. Mm. Kär tittare så har fått namngeten. Där satt han! Titta! Kolla! Kolla på, eller? Ja, jag kommer. Nice. Det var ju största. Den här får du inte tappa. Den är viktig. Nej, det är inte. Jaha. Ja, då vill du ta. Ja. Oj. Ja, en riktigt fin fisk på crab shad i färgen Red Moon. Bra designat, gubbar. Ja, tack. Tackar på den. Har du fisk? Vegetation. Aha. Kanske ska åka upp lite längs vassen, för det blir ju djupare utanför där också. Ja. Jag tycker lite synd om Erik bara, som måste dra ankaret hela tiden. Han är stark. Jag älskar att dra ankaret.
Vi kan ta med er i storbåten sen också. Ja. Skita i elbåten. Ja. Ska jag bli ersatt av en jävla maskin? Ja, nej, jag tror fan inte det. Skojar. Det är skit. Skojar du med mig? Och lin, hade du tafs på eller? Ja. Nej. Ja, fy fan vilken otur. Körde du jerk? Ja, jag gjorde ju det. Oh. Fy fan vilken hugg. Oh, jag tycker att han var ju bättre, vet du. Ja, ja, nu är vi tillbaka på området där vi började typ. Inte riktigt, vi har flyttat, ja, inte riktigt. Här vi står på 2 meter ungefär, väldigt mycket gräs. Och Gavin tappar precis en. Är det en bra fisk? Troligtvis abborre, förhoppningsvis gädda. Jag har inte dragit någon gädda än. Väl, peppar, peppar. Åh, det är sant! Oh. Eller vad fan? En loj eller? Nej, det... Ja, en jävla loj. Vad är det för något? En gädda eller? Gren. Är det en borre? Ja, det var en borre. Ja, titta. Gren. Gren. Oj, oj, oj. Vibration. Ja, en Six Sense Quake tror jag den heter. Quake? Ja. Där sitter han. Han bra. Ja, den är helt okej. En hovd. Okej. Det kan vara med. Det var jätteligt. Det filmar inte va? Oj, oj, oj. Akta lida. Det var bästen. Ja. En riktig fight i galan. Det var en som drog av Gavins lina precis. Ja, och var tvungen att göra så jag tog hoven. Ja. Riktig fighter. Faktiskt väldigt stark för sig själv. Jag satt upp. Oj, jävlar, den är fin. Nej, det är... Nej, vänta, jag tar den så här. Den var inte så fin. Men den var svår. Den var så höga. Ja. Man tänker liksom, oj, om den är så där hög, hur lång är den då? Ja, men... Det är kul. Ja, de är så jäkla coola de här fiskarna alltså. Som puckel på... Ja, trots de här små liksom. Ja, precis. Det är det som lurar mig liksom. Jag visste inte vartåt jag skulle göra mothugget. Jag plogar. Det är ett stort jerkbait, vet du. Ja, verkligen. Men ändå... Det är en sommarfiske det här. Ja, det är någon som vred på kranen. Vad hände? Hur går det? Det känns ju som att någon sprutar på en liten. En kebab är lite tung. Ja, men det blir bara värre och värre. Nu tar det. Det stegrar vi lite. Nu förtjänar man en fisk alltså. Ja. Mm, vad härligt. Åh, vad lätt det blev om fötterna kände jag där. Ja, jag tog ju tofflor och tänkte, vi ska bara vara i en båt idag. Det är inga problem.
Ja. Sista spotten för dagen. Eller för den här videon i alla fall. Jag vet inte om jag sa det i morse, men sen kommer Gavin och Erik. De kommer filma andra halvan av dagen. Så, jo, jag tror jag sa det, men kolla in det. Efter när jag sett den här, kolla in den videon. Ge den en thumbs up. Vad fan hände? En fisk. Ja, jag har en fisk. Ja, en liten. Vad hände? Vad hände? Vad är det? Fråga då. Det är någon som drar vid lina. Ja, det är bättre. Lite, nej, inte bättre, bättre, men bättre än de förra. Var är han? Ja, det är han. Åh, vad fin. Också så här hög och fin. Ja, hög och kopparfärgad. Ja. Ah, kolla, åh. Oh, en grej, åh. Oh. Det är ju bra, det är ju bra. Oj, ja, det var, jävlar, den var. Oj, jävlar, oh, det här är bra. Alltså. Det här är bra, är det en liten gädda? Ja. Lite oj, den här var ju jättefin. Dubbelhund! Han är det där en ål eller? Nej, den var ju riktigt fin, kolla. Oj. Ja. Riktigt hög och fin. Man får gå tillbaka försiktigt. Oh. Hej. Min hög på Baker Lures, att jag antar att den är första gången jag kör den. Ja. Baker? Baker Lures. Så, då var halva dagen över. Och ja, det blir ju riktigt bra. Ja. Det var inte det mängdfisket man kanske kunde hoppas på, men det, ja, vi fick i alla fall se en riktigt fin fisk och ett par fina till strax under det. Mm, nej, 1500, vad var det? 1500... 1590 var det. 1590, och ja, det ska man inte skämmas över. Nej, jag ryser bara att tänka på det. Vilken jäkla fisk. Så gött. På chatterbait också. Så det var kul. Nu är det så här, vi har filmat, fiskat och filmat halva dagen nu. Vi ska dra och käka lite pizza och sen kommer de här grabbarna filma resten av dagen. Så det här avsnittet är alltså morgonpasset och de här kommer filma eftermiddagspasset, helt ja, enkelt. Exakt så är planen. Så när ni har sett det här så gå in på deras, vi vet inte riktigt hur vi släpper dem. Jag släpper väl innan er antar jag, men de kanske släpper, när ni ser det här så släpper de kanske imorgon måndag när ni brukar släppa klockan 12. Precis. Så en notis på deras kanal, gå in och prenumerera och sådär. Och gör även det på den här filmen, eller videon. Prenumerera om ni inte gör det. Tummen upp om ni gillade videon. Och fisken tycker jag förtjänar en tumme. Ja, ja, precis. Verkligen. En prenumeration. En prenumeration, absolut. Två prenumerationer. Gör två konton och prenumerera. Jag ska. Och sen var det den här utlottningen som jag snackade om. Det är alltså, vi har ju nått 3000 följare. Så grattis till mig och er. Men vi har nått 3000 följare och jag lovade en utlottning. Och vi kommer köra, det är ett jättefint betespaket med några av mina favoriter från Borrbutiken. Och så har även Patrik på Borrbutiken sponsrat lite. Så han kommer skicka med lite grejer. Så kanske, kanske skicka med någon lina också och sådär. Så det är fina grejer. Och det jag vill att ni ska göra då, det är endast att ni måste prenumerera på kanalen. Och jag vill att ni kommenterar vilken video av alla mina videos som ni tycker är bäst, helt enkelt. Ni kanske inte har sett alla och ni behöver inte plöja igenom alla dem. Men av dem ni har sett, så skriv gärna vilken ni gillar mest. Så prenumerera vilken video ni gillar mest och så är ni med i utlottningen, helt enkelt. Och den här utlottningen tar slut på, den håller på en vecka. Så söndag klockan 9 på morgonen, om en vecka, så är utlottningen slut, helt enkelt. Så ni har tills dess på er. Nu ska vi iväg, käka pizza, ladda om batterierna, byta kläder, för det är ganska blött. Nu börjar det regna igen. Ja, härligt. Och sen ska vi byta sjö, en stor klarvattensjö. Och det är ni som filmar då. Så får jag vara gäst.
Eller ja. I min egen båt. Ja. Ja. Men tack som fasen för den här förmiddagen. Ja, nej, men tack själv. Ja. Det är skit. Ja, skittrevligt, verkligen. Det blir en jättetrevlig eftermiddag också. Ja, absolut. Så som jag sa, gillar ni klippet? Gilla klippet. Prenumerera om ni inte gör det. Och som vanligt så ses vi med nästa vlogg. Ha det gött så länge. Skitfiske på er. Skitfiske på er? Det är vad de heter. Ha det gött. Vi ses med nästa vlogg. Hej då!